Boom, bitch! Get out the way! Boom, headshot! Ja, men du, din lilla rackare. Helt tyst med oss. Ser man inte att du sitter utan byxorna och du snurrar runt? Nej, det ser man inte! Tur att jag sa det. Tur att du sa det. Det blir nog bättre om du bara typ går ut, för jag kan inte göra när du kollar på. Nu kommer jag lite närmare. Snälla, skratta inte åt mig. Kolla inte in. Man kommer säga att du inte har några byxbör. Ja, skitsamma, jag drar ner. Tyst! Hej alla mina smörsklabbitar. Idag ska jag ha en gamingvideo! Men jag är inte ensam, utan jag har min lillebror med mig! Taggad! Måns är lite blyg, så att... Sluta! Jag är inte själv, jag är med min lillebror Måns! Ja! Hej! Hej! Mina små frabitar säger man. Bara säg hej, minnes. Kan du inte hälsa på mina följare? Okej, Måns vill absolut inte vara med i videon egentligen, men jag har tvingat honom. Jag har betalat fett med cash för att han ska vara med. Så att jag hoppas fan på ert eget bästa att ni gillar denna videon. För att vara en riktig gamer så måste du ha en energidricka. Vadå? Jag stängde på mitt tempo. Det gjorde jag inte alls. Let the game begin. Du behöver inte ha dessa på mig egentligen, för ljudet kommer inte vara. Jag ville bara se ut som en gamer. Ja, men... Okej, vad är det för spel? Vi ska spela ens. Hur gammal är du då? Jag måste inte presentera mig lika. Alltså, varför hatar du vara med i min video? Jag får inte säga att du fick vara med i alla fall. Nej, okej, det är stopp hemligt hur gammal du är. Wow. Yeah. Mm. Måns, vad är det för spel vi ska spela idag? Så jag gillar inte så här CSGO. Nej, men... Det är så jävla P12. Åh, oh, jag vill spela CSGO. Vad heter det då? Det heter CSGO. Ja, men vad är det för det? Jag ska till Välkesson spela CSGO och det kommer gå jättebra, för jag tror jag kan det här faktiskt. Huh? Vad tror du, Måns? Ja. Ja? Du kan också gå lite längre in om du vill. För jag vill ha bara, jag gillar att vara här. Bara för att han kan smita sen. Det var länge sedan man höll i en livslevande mus. Fattar du misstocken? Hallå, är det någon gång nu? Nej, nej, inte. Det är det. Du ska bara, vi ska välja mapp här. Vill du spela som? Nej, jag kan inte. Får man välja gubbe? Nej. Jag så vill vara en Barbie. Vad ska jag trycka? Nej, men vi ska bara vänta. Men hur länge ska man fucking vänta då? Vi är lång. Va? Vi var terrorist eller inte terrorist? Terrorist var inte så bra. Nej, men var polis då? Vad är bäst då? Det kvittar! Men vad fan valde jag nu då? Du klickar på B. Blir jag en terrorist nu? Nej, du blir inte terrorist. Klicka på B för att köpa. Ja, men det är skjuta. Du kommer ju dö. Men han kan sluta skjuta på mig, vi har inte börjat. B. Men när jag klickar B så dog jag ju. Tror du att jag ska klicka B hela tiden? Och så väljer jag ett vapen. Vilket är bäst? Det är en shotgun, mina vänner! Vafan? Jag kan inte se om det kommer bakom. Det är en shotgun, mina vänner! Då är du en jävel! Han är med dig! Ja! Ja, men du, jag är en sån person som dödar mina vänner, helt enkelt. Han är bakom mig. Det är lite svårt att gå, tycker jag. Ah! Where are you, your monster? Okej, Jag sköt ju han först! Var är han då? Bakom mig, hur fan ska jag kunna slå? Tycker du seriöst såna här spel är roliga, ha? Nej. Nej, varför spelar du hela tiden? Jag spelar inte. Kom igen, macken, din jävla fitta! Det är så du låter man när du spelar. Nej. Nej, men han är med! Hur fan ska jag veta om de är med mig? Att de är blå prick ovanför. Ja, men hur ska jag veta det om du är säker till mig, ha? Daniel, han är ner höger! Vad gör du? Jag skiter! Och så kan jag klicka R. R för att... Alltså, när jag skjuter honom så kan inte han skjuta mig. Han är bakom dig, han är bakom dig. Hur kan du veta att han är bakom mig om inte jag vet att han... Jag kollar på mappen. Men jag skjuter! Alltså, jag får panera så faktiskt, Måns. Jag skjuter faktiskt honom. Du ser ju att jag skjuter honom. Är det den första jag hann döda? Nej, det har inte dödat det. Klart jag hann döda honom. Nej, han är bakom dig! Oh my
sprutade blod och dog han ju. Och vilken nice röd vad han hade. I got a big fat ass. Kom on din fitta. Fy fan, alltså jag börjar bli bra på detta. Var är ni då era motherfuckers? Ladda om. Ladda om. Jag hör, hur gör man det då? Är. Man kan inte titta bort en sekund för då dör man. Jag sköt. Oh nice dick, han är brun. Det var jätteroligt. Han är bakom mig. Åh, du fick en till. Yes, bra pappa. Höger, höger. Men hur kan du veta att han är tillbaka? Jag kollar på mappen. Jaha, där är han. Nej, det var min vän, det var min vän. Förlåt, friend. Spring inte och skjut. Ja, du fick en. Ja, eller hur? Man ska springa och skjuta. Nej, du ska inte springa och skjuta. Jag gömmer mig här. Men du ska inte springa och skjuta. Varför kan inte det? För då flyger skotten åt helvete. Ja, men det gör väl ingenting. Det snurrar skott. Det är normalt på CSGO. Det här var min vän. Förlåt. Skjuta honom. Nej. Gör det då. Ja, men det vill jag inte göra. Jag är ingen djurmördare. Men sätt dig ner och skjut. Men hur ska jag veta om man sitter ner? Men man kan inte hålla i alla tangenterna samtidigt. Du håller bara så här. Hur många fingrar har inte jag? Nej, jag... Nu gjorde du så jag förlorar. Men du får en jävla bror. Nice face, dude! Jag tror gaming är min grej. Jag tror jag ska bli årets gamer. Kan man inte sätta sig i bilen? Du är dum. Där är han, jag såg han. I got my eyes on you. Göm dig. Fuck that is real. Eller vad sa han? Good one. Han lät som Günther. Där är han. Sätt dig ner. Vi ser duktig. Är du stolt? Ja. Ja. Finns det en shotgun? Ja, det finns shotgun. Ta en shotgun. Det där är ingen shotgun. Fuck the world. I don't care anymore. Hallå? Nej. Varför sköt jag hönan? Kommer aldrig förlåta mig själv. Nu har jag officiellt skjutit ett djur. Ska jag skriva det på CV:t? Ha? Där är du. Nej, det var min vän. Förlåt Justin Bieber. Mina vänner Justin Bieber. Varför sköt han mig då? Han var ju min fucking vän. I'll never forget you. Åh! Åh, jag fick han. Var han död? Ja. 6 kills och 22 deaths. Och vad fan betyder det på svenska då? Alltså, du har 6. Du har dödat. Till vänster. Du har 6. Den. Denna. Den är skitbra. Ja, men fråga inte den om du ändå tänker att välja. Tror du har min energidryck nu? Nej, det hoppas jag, för man skär inte energidryck av en äkta gamer. Men alltså, de kan inte komma bakom mig för då ser jag inte dem. Var är du? Katten! Jag är PewDiePie. Ja, nu är det slut. Nej, jag vill fortsätta. Kan vi köra en runda till? Ja. Now, we're back in a new game. And I'm the new PewDiePie. Vi har en terrorist nu. Nu jävlar. Terrorisera vi säger girl. Och så klicka där. Oj, nej, men det var inte meningen. You'll always be by my side. Jag just ska hjälpa. Du, det är bättre att vara terrorist. Life goal, alla måste bli en terrorist. Varför är det så jävla många hönor? Liksom, varför skulle en vilja Han är med där. Ja. Åh nej, bilen brinner. Vad har hänt med den stackars bilen? Där är han. Nej, det är min vän. Hallå mate! Var är de? Jag ser inte, men jag skjuter dem. Klicka här. PewDiePie måste ta sitt dricka. Här kan du liksom... Där är han ju. Nej, den är med. Det är ett spöke. Men han är med där. Han är ett spöke. På höger. Men han var ett spöke. Jag var genomskinnig. Där. Nej, det var ett spöke igen. Varför går de så sexigt om inte jag? Åh, hon började ta. Jag trodde det var min vän. Du trodde det var min vän. Men sluta no-scope. Kan du se? Jag siktar! Jag ser min pass då. Mer kuka. Macho man. Will be a macho man. Men gud, ska vi verkligen ha krig? Jag trodde vi var vänner. Kan vi inte bara lösa det här? Snälla Göran. Jag är på väg. Jörgen, var är du? Gömma mig bakom lådorna, här är en trygg plats. Bilen brinner igen. Alltså fy fan vad jag är bra. Varför tror han att han är Superman, ha? Du vet inte att du spelar med Tove Helgesson, där du har aldrig skjutit mig, för ingen skjuter Tove Helgesson! Du, jag skjuter din kuk, jag skjuter av din jävla banan där nere, vet du. Jag känner mig jättetaskig när jag dödar någon, faktiskt. Tänk bara se han lida, jag skulle aldrig kunna vara med i ett krig. Göran!
Måste se som en bunne. I skolan säger man inte bunde, då säger man bunne. Men alltså varför tror man att de är så jävla badass när de bara shotgun, come and get me då, motherfucking blue. Jag gillar att vara terrorist. Jag ska bli det när jag blir stor. Hej, gubben, hur mår du? Nej, okej. Nej, den tog inte. Fan, kunde den inte dö? Det tog han. Ja, men han tog mig också. Yeah. Jag gillar så excited jag blir när jag tar honom. Jag blir så himla lycklig. Jag älskar att döda folk. Där, jag såg han. Jag trodde jag hade sikte så fan. Jag var lite beredd och så bara boom. Vem tror du att det är att gå upp till Tobias gator? Fan, vad är det för jävla ljud? Jag nös. Där är jag vill bara ta dig bakifrån när jag ser dig sådär. Vad fan? Oh, han kan inte komma face to face och bara hello Mike! Kallade du precis min matståndare kul? Matståndare, jag menar motståndare. Här är han. Ja men så det var det om videon då. Tyckte du att jag var duktig? Ja, jag tyckte du var duktig. Tack. Vad snällt. Vad tyckte ni om videon då? Ja men tack så mycket. Vad glad jag blir. Om ni tycker det är kul att spela lite så här krigsspel och sånt där coolt, yeah, så kan ni ju tumma upp det. Ju tumma upp ifall ni vill ha en till. Fast då kan jag spela något annat coolt spel. Alltså inte Star Stable eller Agario och alla de töntiga spel som alla andra spelar liksom. Jag är till vilket som jag spelar coola spel. Ni kan önska spel om ni vill att jag ska göra en till video. Vill ni inte det så gör jag väl för fan inte det då. Men jag tyckte fan det var roligt. Jag ska bli en äkta gamer. Var det kul att vara med i min video? Ja, okej. Egentligen tyckte du inte det. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte videon var jätterolig. Du måste också säga jätterolig. Att ni tyckte videon var jätterolig. Rolig. Och att ses nästa. Puss, hej du mina sats på sötor. Pussa kameran. Nej, jag vill göra det. Gillar du mina chokladbitar? Varför kan du pussa? Nej, jag gillar inte dem. Jag gillar er i alla fall. What?